Klott. Ett. Två. Kör. Starten har gått i kvällens sjunde lopp, V64:ans fjärde avdelning. Där öppnar tre Hill Billy Woodland snabbt. Har tagit hand om befälet, följt av utvändiga nummer 5 Gravity Pace. Tre Hillbilly Woodland före 5 Gravity Pace. Sedan ett Alex TH som tredje, som fjärde. Nummer 4 är Perfect Man. Så backas 5 Gravity Pace ner bakom ledande 3 Hillbilly Woodland. Fram som femte häst sedan 8 Mad Princess. Galoppade för 2 Solo Flight. I andra spår sedan nummer 7, Four Guys Dream. Vi kommer till halvvarvspassering. Vi har travat 500 meter på 1.17. Söker sig fram först i andra spår. En bra bit ner gör nummer 9, Kick the Dustos. Andra utvändigt för Four Guys Dream. Sedan har vi där invändigt läge för nummer 8, Mad Princess. Ut i andra spår också med 5 Gravity Pace. Har gett andra utvändigt då till 9 Kick the Dustos. Samtidigt som Hillbilly Woodland är på väg upp till sitt första varv. Kommer dit alldeles strax. Gör det på kilometer. Tiden är 17,2. Med 5 Gravity Pace utvändigt. Han är med varvet kvar till mål. Galopp på innerspår för nummer 4 Perfect Man. Rygg på ledaren 1 Alex TH. Andra utvändigt, 9 Kick the Dustos, tredje utvändigt. Där har vi favoriten i loppet. Nummer 7, Four Guys Dream. Det är faktiskt så att det är nummer 9 Kick the Dustos som har blivit favorit här på Toton i alla fall. Ut på den sista bortre. 9 Kick the Dustos i andra spår som tvåa. Där bakom finns Four Guys Dream. Instängd sen i rygg på ledaren 1, Alex TH, följt av nummer 8, Mad Princess. Strax bara halvvarvet, en bra fata framme på ledande nummer 3, Hillbilly Woodland, som har 500 meter kvar till mål. Följt av 5 Gravity Pace som provar att gå i närkamp en gång till här. På gång strax i tredje också, 9 Kick the Dustos. Som nu kommer farande snabbt här via spåren för Johan Untersteiner, får svar av Gravity Pace och Hillbilly Woodland. På väg ut ur den sista svängen så är det övertag ut i spåren för Kick the Dustos. Kick the Dustos i tredje spår har väl kopplat greppet. 5 Gravity Pace vägrar att ge sig invändigt till Billy Woodland. De kommer då här den sista biten längre ut. 4 Guys Dream. Men det är nummer 9 Kick the Dustos som dansar undan här den sista biten in mot mål för Johan Untersteiner som vinner igen. 9 Kick the Dustos.